Meter kvar till start. Bilen har släppt fältet och de är iväg i V3s andra avdelning. En ganska jämn start långt utifrån nummer 6 Vanilla Brick som går mot ledningen följd av 2 Odinese. Galopp för 3 Paying Guest. Galopp till starten för 11 Sugar Line. Mitt i den första kurvan med nummer 6 Vanilla Brick i ledningen där bakom. Diskvalificerad nummer 1 Turbo Express Henrik Rudqvist och nummer 3 Paying Guest Frank Nilsson. I rygg på ledaren finns nummer 2 Odinese, sedan först i andra spår 4 Lian Palema, andra utvändigt 9 Dean Online. 500 meter på 14,8. Tredje invändigt för nummer 8 Ocean Kronos. Sedan följer som tredje häst i andra spår 5 Epic Diva. Lucka sedan till nummer 7 Indeed Southwind. Drygt 1200 meter kvar. Ledande 6 Vanilla Brick kommer strax för passering i 1000 meter. Leder med 4 Lian Palema snett utvändigt varvet på 17,6. I rygg på ledaren nummer 2 Odinese, andra utvändigt 9 Dean Online, tredje invändigt 8 Ocean Kronos, tredje utvändigt nummer 5 effektiva till attack i tredje spår. Från fjärde utvändigt kommer nu nummer 7 Indeed Southwind. Får med sig i rygg i tredje spår 10 Furyk. Som är först häst i andra spår för attack. Nu nummer 9 Dean Online, samtidigt som ledande 6 Vanilla Brick går ut på den sista bort och har 700 meter kvar. Då kommer nummer 9 Dean Online via tredje spår. Galopp utvändigt ledaren 4 Lian Palema. 1500 meter passerades på 17,6. Nummer 6 Vanilla Brick in i slutsvängen med 9 Dean Online. Diskvalificerad nummer 4 Lian Palema, Carl-Johan Mengefelt. Nummer 9 Dean Online har grepp i andra spår på 6 Vanilla Brick när vi har 350 meter kvar. Som tredje följer nummer 2 Odinese. Då är det galopp för 9 Dean Online. Åter med grepp vid upploppets början. Då nummer 6 Vanilla Brick som har mindre än 200 meter kvar. Utmanad här utav nummer 2 Odinese. Nummer 2 Odinese kopplar grepp med mindre än 100 meter till linjen mot mål. Henrik Böge 2 Odinese. Diskvalificerade nummer 7 Indeed Southwind och nummer 8 Ocean Kronos. Resultat lopp 10 V32 lärlingsungdomslopp. Här segrade nummer 2 Odinese och Henrik Böge. 2 6 Vanilla Brick, Filip Lejon, 3 nummer 12 en Ydume, Jan Hansen. Ordningsföljd 2 6 12.
Segrande Odinese är uppförd av Bengt Åke och Kjell Nyberg, ägd av Leif G. Björkman, Särö, tränad av Bo Falsing och körd av Henrik Bö. Vi hälsar hela kretsen kring Odinese välkomna fram till prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Henrik Bög vinner V3 avdelning 2 med 10 Udineser. Gratulerar! Ja, tack. Du körde som ur skolboken. Ja, det var ganska lite. Vad hade du för förhoppningar och tro till den här signalen? Ja, jag var väl lite på bena sista gången efter vila och annat huvud på hopp. Det var lite helt omelodi. Och idag det var lite limlig motstånd och beta spåren sist och jag fick en fin bög. Vad hade du för taktiska val i sista kurvan? Jag kunde gå ut, men det var han hänga lite grann på en tur på höja chanser och behöver sitta när han inte kör några lopp och så. Det var väl helt okej. Hur kändes när du kopplade hem? Hästen är ju rejäl. Han har gått flera rätt så bra lopp och han kommer inte ut, men han är inte så snabb ut av det. Han börjar lära sig nu. Så det är väl en häst med utveckling, hoppas jag. När slår du senast i OB-svinnarsäkert? Uff, det är länge sedan. Vad är det som gör det så kul att du fortsätter hänga i och hålla på med trav? Du är ändå 47 år gammal. Ja, men det är ju att träna unga hästar framförallt, det är det som jag tycker är skoj. Kan man köra lite grann ibland så är det ju också kul. Och bussar och ni är lite tränade hästar fint? Ja, men bussar och formförstånd tycker jag att hästarna ser bättre ut nu än när man kanske gjorde det lite så på senhösten och lite på vintern. Men det var ganska bra förutsätt på det sista. Stort grattis Henrik. Ja, tack. Och Björkman, en väldigt rutinerad hästägare får vi säga. Det kan man nog säga. Jag har nog haft häst i 35 år. Första gången jag var här då var jag 12 år med min morfar. Och sen har du försökt komma hit upp där du kan allt då? Ja, men det är inte så förfärligt lätt att komma till vinnarcirkeln. Och då är man ofantligt glad. Speciellt är jag väldigt glad för Henrik här och även Bo Falsing som har haft ett bra samarbete med. Och det är precis nu tre år sedan jag köpte hästen. Och äntligen har du lossat att han skötte sig mycket, mycket bra. Så återbetalningen har börjat nu? Det tror jag. Det kanske det nog måste vara plussidan i denna månad. Stort, stort grattis. Tack ska du ha. Tack. Henrik Bög vinner med nummer 2 Udinese och Koforum i Kållered sponsrar ägande Leif Björkman. Men Helle Korg, han kan avnjuta i Bosse Falsings tränarloge. Segrefflering lopp 10 V32 lärlingsungdomslopp. Där kommer Odinese, tränad av Bo Falsing och körd av Henrik Bög. Mm.